Tjena, Thomas. Tjena. Vet du, jag pratade med en tjej där borta. Hon var jättetrevlig. Hon gav mig en kram också när vi pratade färdigt. Mm. Om man träffar en riktigt snygg tjej så säger man så här: hej, jag heter Daniel, vad heter du? Och säger tjejen så här: jag kanske heter Fatima eller Malin eller något sånt. Så säger de så här: åh, trevligt att träffas. Och sen kanske de pratar lite om kärlek och så. Romantiskt. Exakt. Och sen till exempel, man behandlar den tjejen bra. Man ställer upp för tjejen och man tycker om tjejen. Man räddar tjejen till, och någon är dum mot den. Så räddar man tjejen. Man hjälper tjejen till exempel om de har typ... Om de säger så här: jag behöver jättemycket hjälp med, kan inte du hjälpa mig min kar? Så hjälper man tjejen. Så till exempel så där. Och till exempel om de har en hund hemma, så kanske tjejen säger så här: du, min älskade kille, kan inte du gå ut och rasta hunden? Jag är lite upptagen. Så säger killen så här: självklart, det kan jag göra. Så gör han det. Det är perfekt, och så ska man behandla en brud. Tycker inte du det? Jo. Eller om hon har någon katt hemma. Man ska inte leta efter sig. Nej, jag håller med dig.